pannan. Eller hur? Kolla här, han har förlumpen och allt. Man, eller han inte. Man. Demolition. Alltså, det, de fick ju två gott. Destroy the objective! Ja, okej, okej, skit. Nu skiter vi det här, nu kör vi. Och så tar vi det här. Nu tar vi det här. Ta han, snälla. Tack. In i fem. En A-lång, A-lång, mörka, mörkrum, mörkrummet. Oh my fucking god! Let's go! Ja, försök, försök. Ta plan mitt. Ta det. Håll bara av här. Håll bara av där vi är intressant. Två box på en i grämnen typ. Du fick vara långa. Ja. Jag tar det, jag tar det. Hur snabbt hoppar han mig? Jävlar. Två långa på bollen. En del. En in i knappen. Den är för döpen, va? Nej. Vad är det här? En in. En bakspån, en bakom bilen, bakom bilen på B, bakom bilen på B. Han är ensam bomben. Bakom bilen på B. Ligger han. Ja. Nere kom. Jo, han ligger där. Men jobba här, han lovet igen. Skydda, skydda han. En är bakom tanken. Ja, jag tar par, måste få upp sättet. Bra, bra, en till. Hönset, akta hönset, akta hönset. Gäng, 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 akta gäng, akta gäng. Han kan inte. Fan, ta han inte. Ta han. Håll upp och ställer vi tanken sådana. Nej, nej, håll upp då, håll upp. En kommer bakom den, grupp. Ja, jag dutte här. Jag tänkte. Kommer att rulla, vad han har menat. Kan jag hålla bak på mig då? Ha på bak, upp, bort, bak. Har någon grämmen, har någon grämmen då? Ha på bak, jag får bak på mig. Ni får köpa nu till mig. Nästan spana att hålla bak på mig. Jag tar den. Bäst bak. Alltså, pusha upp istället, det är ju hur tjejer som helst. Ja, det fanns inte för länge. Överlev, överlev nu, överlev där. Mitt när jag har vattnet på. Fan! Jag har mer bakom, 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 ända bakom, ända bakom. Han har fattat. Han har fattat. Han har fattat. Han bara. Helvete, gud. Jag släppte inte. En till, en till tank. Han är 20 minuter. Bara kika. Jag har inte pumpa, jag har inte pumpa. Jag har. Fan, men det är inte. Jag har en enda bakom. Jag tar du en längre tillbaka. Bakom. Okej, okay. Nära ut mig. Ludde. Ja, oh, oh my god. Bakom, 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 bakom. Nej, ja. Nej. Fan. Bakom är kraft och kok. Sista bomb, nejda bomb, Gussi. Kom igen. Jära! Oh, du är så bäst, bro. Vad är det?
fan vad Coop klatschar då. Shit. Ja, jag är play guilty. Hallå Coop, kom igen, step it up. Du går ner. Hej. Jag går på B. Vi måste ha någon på B för säkerhet. Jag har tänkt på B hela tiden. Gusti, var med på säker B då. Två gånger. Nej, så är de kvar. Kommer komma in i kapet. Alltså det går ut och döda mig, jag fick ingen hit. Skit i den, hon var fien. Killa Kubb, jag har dem. Jag har dem på spawn-trappen. Bra, Gusti, jag håller på, jag dricker upp på detten. Vad jag staten? Håll, kom här. Take me. Aha! Långa. Yeah, right! Remember me, I'm the one. Vänta, vi måste avraka på Kubb. Jag är missade på bilen. Jag håller bakom. En gick till den platsen. Nej, han kommer ut, han kommer ut, han kommer ut på mitten, han kommer ut på mitten. Där, bland, bakom. Nej, jag blir stannstämd. Så, två, lätt med honom på. Jävla kompis, han kommer ut på spawn, jag kanske kommer om. Jävla, vad nu. Åh, Kubb. Let's go. Ja, han jävla sållan, han stod i Kubb i sin tänning. Var han var? Han är mörka, tror jag. Kom hit och sätta. Weak, bra. Ja, jag skiter i det, jag får det. Jag måste kolla bakom, du där. Ja, det bakom. Kast bakom. Var det bakom? Ja, nej. Nej, jag tar bakom. Jag har bakom. Han har dött den enda gången av honom. Alla ni som spanar måste spela bort. De är mitt allihopa. Vi kan snart komma bak. Nej. Jag är nejdan, du måste... Fram, liksom. Titta, broken. Broken, du spawn, kolla bakom, du spawn. Nej, jag broken, ni såg, broken, jag tar bak. Jävla kubbi. Två mil, han får kubbi. Jag är precis när jag släpper han. Håll och lämna mig, så får vi bara spawn. Han spawn killar, upp. Nej, de spawn trappar. Nej, jag måste nejda. Ja!
aldrig varit med om sådana gjort någonting om dem. Alltså det är så jävla fattigt, det är så jävligt. Fan vad de doppar en skitten, men det är bara en liten. Kolla, Henrik dödar alla i ryggen. Låter ni från jävla hårbil och man lägger upp så att han är bra. Han är bra. Han dödar alla i ryggen. We've lost that round. I'm going to kill him. Först kolla båda bomber så vi tjänar. Det är en. De är med. Det är weak bomb. Bra, det vann. Oh my fucking god! Get off me! Tango, suck up! Lud. Henry blir grothörnad! Han är kaffe, finns inte ett arvans bygget mitt. Men alla är döda förutom han. Nej, det var spawn, Han är på vår spawn. Ja, det är fan mitt. Fan, kunde han döda mig där? Vim med huvudet ner, Gossi, nu är spawnen. Vim med huvudet ner sen. Jag kommer att utgå en fit man till den här. Han är så jävla kån, den jävla oringen! Han wombar mig, fan, han wombar mig ett steg, vad går han? Tack. Ja, men jag har sköt någon som inte spår en träff. Det är fan spel. Vad bara står det, wombombar? Han måste bli rapad. Han också. Shit alltså. Kommer inte något sätt att göra det bra. Ja, hur känns det sånt? Nej, exakt. Alla måste titta på dem. En A-lag, A-lag. Kommer inte ta någon. Du måste hålla det spång. Håll det spång. Jag får stämma ner lätten. En. Han är utgången, jag. Men han är ju förbi. Jag sa det. Jag tror inte han måste spänga runt. Ni som spanar, kolla på oss. Du är en jävla äckel, hon bara fan konstant. Det var ju två uppe, ingen fanns där när jag dog. Han var bara tråd. Jag är en i taggad på sajt, han kan hoppa. Kolla. 2-1. Då är jag, boys. Nu sätter vi upp setupen. Mitten, och pusha bakom, en gång. Jag håller bakom, eller så, okej. Gussi, har du bakom, eller ska jag? Nej, han är redan bakom, fuck. Jag ska ju två bakom. Jag håller bakom, men jag ser det inget fighting. Men jag har faktiskt någon. Ludde också, eller? Nej, det är Ludde också. Nej, ja, jag har... Han ligger i stämmen. Jag vet inte. Jag vet inte, de kan ju redan få... Ja, de spår träffar. Nej, det kommer komma grän.
Gå upp topp, kanske upp topp. Nej, skit på den topp, jag kommer ha den. Jag kommer ha den. Ja, gå upp topp. Kolla den där. Nej, på gränsen, kolla gränsen. Jag överlever, gå och se. Alltså han var en hitta mig, det är fint ute på ryggen. Nej, den är där, det sitter på honom. Nej, alltså jag sitter på fel nu! Kolla på honom, kolla. Jag hinner inte, vi måste nejda. Han är weak. Han är weak. Fucking weak. Han har fått dem att jag gjorde den weak. Alltså den här borde... Oh my god vad dåligt. Nu kommer jag lägga upp filmen. Fitt också. Jag går nästan 50 bomb. Alltså så jävla pinsam. Vet du, jag ligger och primar när jag ligger bakom kyrkan. Han springer in i mig och hon hittar mig på HL. Alltså på riktigt. Vilka konstigt. Fittningar, nu kommer vi ändå vinna så spelar ingen roll.